alla generationer möts i församlingen. Barn, unga, medelålders och gamlingar som jag. Det älskar jag. Hit välkomna och dela glädjeämnen och sorgen med andra. Men också mina tvivel. Vi leker, det gillar jag. Och kyrkfika är också gott. Jag älskar att lära känna Jesus tillsammans med andra. Jag älskar att Korskyrkan är en plats med så mycket taggade människor som bara älskar Jesus. Korskyrkan är en församling där man får vara sig själv. Där olikheterna får berika. Det är skönt. Korskyrkan är en plats där jag kan drömma tillsammans med andra om vad Gud kan göra i vårt land. Jag älskar när människor kommer tillsammans och tillber helhjärtat. Det får jag göra här tillsammans med en massa härliga människor. Här får jag ge upp livet som Gud har gett mig. Och får se hur Gud förändrar hjärtan i Stockholm. Vi är en kyrka som vill se mer av Guds rikes närvaro i Stockholm. Tillsammans får vi upptäcka bredden, längden, höjden och djupet av Jesu kärlek. Vi lever ut den kärleken. Tillsammans får vi älska Stockholm. Och sprida budskapet om Jesus. Hörni, varmt välkomna till Korskyrkan den här påsksöndagen. Det är uppståndelsesöndag och vi firar att Jesus uppstått från de döda. Så jag säger så här, Kristus är uppstånden. Ja. Så varmt välkommen hit, vare sig du här för första gången eller för tusende gången, så ska du känna dig varmt välkommen hit till kyrkan. Jag tänkte börja med att läsa ett bibelord här för oss och sen så kommer vi bli ledda i lovsång av Åsa med team. Och det står så här i Lukas evangeliet kapitel 24 från vers 1. Och innan jag läser det ska jag också säga så här att if you're in need of translation, we have a translation in the back. You can get some headphones. Så, Lukas evangeliet kapitel 24. Den första veckodagen kom de tidigt i gryningen till graven. Första veckodagen är söndag här alltså. Med väldoftande oljor som gjort i ordning. Då fann de att stenen var bortrullad från graven. De gick in men fann inte Herren Jesu kropp. När de inte visste vad de skulle tro, då stod plötsligt två män i skinande kläder framför dem. Kvinnorna blev rädda och böjde ansiktet mot marken. Men männen sa, varför söker ni den levande bland de döda? Han är inte här, han har uppstått. Kom ihåg vad han sa till er medan han fortfarande var i Galileen. Att människosonen måste utlämnas i syndares händer och bli korsfäst och uppstå på tredje dagen. Då kom de ihåg hans ord. De återvände från graven och berättade allt detta för de elva och för andra, de andra. Här har vi hur några kvinnor upptäcker en tom grav. Och budskapet de får är, varför söker ni den levande bland de döda? Ibland så söker vi hopp på fel platser. Och ibland är det faktiskt så att det krävs en begravning om man vill säga hej då till något för ett nytt liv ska uppstå. Och idag firar vi den största segern någonsin, att Gud själv blev människa, dog på ett kors för våra synder och uppstod på tredje dagen. Och för att han uppstod så behöver inte vi frukta döden, utan var en som dör kan få uppstå också och få del i evigt liv om vi tror på Jesus Kristus. Så det är vårt hopp, det är vår förväntan och vår tro, och vi ska fira det tillsammans. Så varsågod och stå upp tillsammans, så ska vi prisa Gud. Gud är mäktig. Gud är mäktig.
fått allt, för vår Gud är allting möjligt. Ah, för Gud är allting möjligt. Gud är med oss. Så är allting möjligt, Gud. Tack för att du dog, och ännu större tack för att du uppstod. Att det är en sanning som har levt i flera tusen år, Herre, och vi får tro på din uppståndelse idag. Tack Jesus, namnet Jesus. Det finns en sanning. Det finns en sanning som står kvar. Det är namnet Jesus. Det enda säkra hopp jag har. Det är namnet Jesus. Och alla knän. Inget annat namn. Hatet viker, hatet viker. Ondskan.
Jesus frälsa kan. Inget annat namn, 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 inget annat namn. Jesus, Jesus, tack Jesus. Jesus, du så underbar, helt beroende av dig. Kristus, vår befriare, vi förvandlas helt av dig. I dig har vi allt vi behöver. Kung Jesus, besegrade döden. Kungars kung, vi upphöjer dig. Vi ropar ut i kärlek, för Jesus du är kung. Kungars kung, vi upphöjer dig. Vi lyfter våra händer och överlämnar allt, allt, för du förtjänar. Höjer våra röster nu, du är värdig allt vårt lov. Vi älskar dig så kolossalt, du regerar här och nu. I dig har vi allt vi behöver. Kung Jesus, besegrade döden. Kung Jesus, du är god. Kungars kung, vi upphöjer dig. Vi lyfter våra händer och överlämnar allt, allt, för du förtjänar allt, tronen strålar, tronen strålar. Vi upphöjer, upphöjer dig Gud, och du kommer tillbaka, ja du kommer tillbaka. Vi upphöjer, vi upphöjer, upphöjer dig Gud, du på tronen strålar. Tronen strålar. Vi upphöjer, vi upphöjer, upphöjer dig Gud. Och du kommer tillbaka, och du kommer tillbaka. Kungars kung, kungars kung, vi upphöjer dig. Vi ropar ut i kärlek, för Jesus shine.
Jesus, vi upphöjer dig, vi tackar dig Herre för vem du är. Vi tackar dig för du förtjänar allt Herre. Vi tackar dig för du besegrade döden. Vi tackar dig för uppstånden och du regerar i härlighet Herre. Vi bara tackar dig för att vi får ropa ut i kärlek att du Jesus, du är kung Herre. Vi upphöjer dig Herre, vi vill överlämna allt till dig. För du gav allt för oss Herre, du höll inget tillbaka. Du gav det dyrbaraste som fanns Herre. Du gav ditt liv Herre. Jag tackar för inget offer kan matcha det offer du gav Herre. Ingenting kunde betala priset för vår synd förutom du Jesus, Guds dyrbara offerlam. Vi tackar dig för det blod som rann. Vi tackar dig för en seger du vann. Vi tackar dig för att du är uppstånden och lever för evigt Herre. Tack att du är här mitt ibland oss med din ande Herre. Vill möta var och en av oss Herre. Vi bara tackar dig för Jesus. Vi tackar dig Herre. Låt din vilja ske på denna plats Herre. Möt oss just nu Herre. I ditt dyrbara namn vi ber. Amen. Amen. Hörrni, varmt välkomna till kyrkan. Innan ni sätter er ner, gör så här. Hälsa på någon, säg hej, varmt välkommen. Fråga hur de mår i veckan har varit. Yeah. Så oavsett hur du kommit hit, har du haft en bra vecka eller dålig vecka, om du mår bra eller mår dåligt, om du tror på Gud eller inte tror på Gud, så ska du känna dig så otroligt välkommen hit. Vi är en församling som tror att Jesus lever idag och vi vill bara ära honom i våra liv liksom. Men om du är här och du bara är nyfiken ska du känna dig jättevarmt välkommen ändå. Om du är ny här första gången så kommer vi bjuda på fika efteråt också ska vi säga. Ja, yeah, så är det. Jag tänkte berätta lite information. Vad som händer i vår församling just nu. För vi är en församling, det händer mycket saker. Det är mycket spännande på gång liksom. Och först ska jag bara säga att det är något som inte händer. Och det är att det inte är skattkarta, skattjakten och skattkistan. Det vill säga att barnens söndagsskola är det inte idag någonting. Utan det börjar nästa vecka igen. Så är det tyvärr. Så vi får ingen vacker jingle idag. Men vi klarar oss kanske ändå. Sen ska jag berätta att nästa måndag, inte nu, inte imorgon utan om 8 dagar då, så börjar något som heter växthuset. Yeah! Är det någon här inne som gått växthuset? Ja, det är några stycken. Växthuset, det handlar inte om att odla växter. Det handlar om att odla tro. Växthuset är för dig som är kristen och känner jag vill ha mer av det här. Jag vill lära mig ännu mer, det måste finnas mer. Och det är fokus på lärjungaskap, alltså vara med Jesus, bli som Jesus, göra som Jesus gjorde. Så om du känner jag längtar efter mer med livet med Gud, liksom. Det måste vara mer än bara en söndagsgudstjänst. Då är växthuset för dig. Det är väldigt interaktivt och lärorikt och gott. Och det är på måndagkvällar klockan 18.00 eller 18.30. Och det står fel där, det står 30 oktober står på den här sliden. Det var i höstas, utan det är 8 april som gäller. Så mer info finns på hemsidan korskyrkanstockholm.se där. Sen har vi den 20 april. Något som heter lunch i gemenskap. Och det är att vi som församling kommer samman med kyrkorna i staden här. Och vi turas om att varje lördag servera mat till utsatta i samhället. Hjälpa till vad Jesu händer och fötter och hjälpa de svaga utsatta, kanske hemlösa och så vidare. Och det är vår tur lördag den 20. Och vi kommer ha det här då i vårt café. Och vi behöver volontärer. Jag kan inte tänka mig någonting mer meningsfullt än att spendera sin lördag för att betjäna de mest utsatta. Så, här. Så bara se till att komma på det och hjälpa till. Du behövs verkligen. Det är den 20 april och mer info finns då på korskyrkanstockholm.se. All right. Sen har vi också något som heter Rent i Guds hus den 28 april. Rent i Guds hus, det betyder städdag i kyrkan. Det är det betyder.
För vi har fått de här fantastiska lokalerna att förvalta. Allt vi har är en gåva, eller hur? Att få vara här på Birgalsgatan 66 och ta hand om de här lokalerna, det är en stor förmån. Så vi behöver komma samman som församling, piffa upp lokalerna lite, städa lite, skrubba lite, slänga lite, förnya lite. Du behövs. Så 27 april är det här. Eller 28 april är det, eller vad är det? 27, 28. Det är en lördag i alla fall, vad det nu är för något. Så bara skriv upp det på ditt datum och anmäl dig i kalendern. Anmäl dig på korskyrkanstockholm.se där. Och sen kommer en sista information då. Och det är lördag den 4 maj. Lördag den 4 maj så har vi en lovsångsinspelning här i kyrkan. Yeah! Ni vet att vi har otroligt många begåvade musiker i den här församlingen. Vi har jättemånga som är duktiga på att skriva musik, producera musik, spela musik, you name it liksom. Gud har välsignat oss med otroligt många gåvor som vi vill använda till Guds ära. Och de senaste åren så har vi spelat in musik och släppt musik. Och i nuläget så har ju vår musik som vi släppt över 300 000 lyssningar på Spotify. Så vi tackar Gud för det, och det har aldrig handlat om att jag är korskyrkan känd eller så här. Det har alltid handlat om att jag är Jesus känd. Vi tror att Jesus gett oss de här gåvorna. Liksom. Och vi drömmer om att få se samma sak som de sett i Norge där, att när kristen musik släpps så blir det på topplistan nummer ett liksom, av mest spelad musik. Det vill vi se i Sverige också, eller hur? Och då är det så att vi ska spela in ny musik. Vi ska spela in gammal musik och ny musik och släppa den. Och det här ska vi göra 4 maj då. Det är dagtid. Och du behövs, vare sig du är musikalisk eller inte. För vi ska spela in alla tillsammans. Det är församlingssång. Så gör allt du kan för att vara med på det här. Vi kommer spela in med video, vi kommer spela in med ljud, vi kommer göra allt det här och tillsammans göra det som upplevs. Vi gör det som församling. Det är inte lovsångsteamet som gör det, det är inte musikerna som gör det, utan det är vi. Så du behövs liksom, med dina gåvor, med din närvaro. Vare sig du ung eller gammal så vill vi se dig där, eller hur? Så skriv upp 4 maj. Det kommer bli highlighten på våren kanske, vad vet jag. Jag tror det i alla fall. Med det sagt så har vi nu kommit till dagens predikan, och det är en av våra pastorer, Oliver, som kommer predika för oss. Så Oliver kommer dela Guds ord med oss, det ser vi fram emot mycket. Så ska vi sträcka våra händer mot honom och be för honom bara tillsammans. Så Fader, jag tackar dig för Oliver, jag tackar dig för det ord du lagt på hans hjärta. Jag ber att du skulle hjälpa honom dela ordet nu med frimodighet, med kraft, med ödmjukhet och med din smörjelse. Och vi ber att vi som lyssnar skulle vara ödmjuka och ha mjuka hjärtan och ta emot det du vill säga oss, Herre. Låt din vilja ske den här påskdagen. I Jesu namn. Amen. Tack Petrus. Jag vill bara be lite till. Tack Jesus. Vi älskar dig. Vi älskar din närvaro, Gud. Jag tackar dig för att vi alla är inkluderade i din plan för den här världen, den här skapelsen. Att du älskar oss var och en som sitter här inne, Gud. Att du lever och vill möta oss den här dagen. Kom och välsigna den här stunden, Jesus. Välkommen, helige Ande. Amen. Yes. Vi ska gå in direkt i bibeltexten och läsa från Johannes evangeliet kapitel 20. Texten kommer upp på skärmen om du inte har med dig en fysisk bibel. Annars är det härligt att höra det här prasslet, tycker jag. Det är någonting med ljudet, eller? Yes. Tidigt den första veckodagen, medan det ännu var mörkt, kom Maria Magdalena ut till graven och fick se att stenen var borta från graven. Hon sprang därifrån och kom till Simon Petrus och den andra lärjungen, den som Jesus älskade, och sa till dem: "De har tagit bort Herren från graven, och vi vet inte var de har lagt honom." Då rusade Petrus och den andra lärjungen ut mot graven. Båda sprang på samma gång, men den andra lärjungen sprang fortare än Petrus och kom först fram till graven. Han lutade sig in och såg linnebindlarna ligga där, men han gick inte in. Strax efter honom kom Simon Petrus. Han gick in i graven och såg också linnebindlarna ligga där, och duken som hade täckt huvudet. Den låg inte tillsammans med bindlarna, utan hopvikt på ett ställe för sig. Då gick även den andra lärjungen in, han som hade kommit fram till graven först. Och han såg och trodde. Tidigare hade de nämligen inte förstått skriftens ord, att han måste uppstå från de döda. Därefter gick lärjungarna hem igen. Men
Maria stod utanför graven och grät. När hon gråtande lutade sig in i graven fick hon se två änglar i vita kläder sitta där Jesu kropp hade legat. Den ena vid huvudändan och den andra vid fotändan. De frågade henne: kvinna, varför gråter du? Hon svarade: de har tagit min herre och jag vet inte var de har lagt honom. När hon hade sagt det vände hon sig om och såg Jesus stå där. Men hon förstod inte att det var han. Jesus frågade henne: kvinna, varför gråter du? Vem söker du? Hon trodde att det var trädgårdsmästaren och sa till honom: herre, om det är du som har burit bort honom, så säg var du har lagt honom så att jag kan hämta honom. Jesus sa till henne: Maria. Då vände hon sig om och sa till honom på hebreiska: rabboni. Det betyder lärare. Jesus sa till henne: rör mig inte, för jag har inte stigit upp till fadern än. Men gå till mina bröder och säg till dem att jag stiger upp till min far och er far, till min Gud och er Gud. Maria Magdalena gick då och berättade för lärjungarna att hon hade sett Herren och att han hade sagt detta till henne. Kristus är uppstånden. Ja, men det är bra. Jag visste inte om du var med på den. Underbart, härligt. Det är ett revolutionerande påstående. Det är ett revolutionerande påstående. Och den här drömmen om en återuppståndelse, om att komma tillbaka från döden, det är någonting som i allra högsta grad lever fortfarande idag. Visste du till exempel att i Scottsdale i sydvästra USA så ligger 200 människokroppar nedfrusna i en lokal? Det här är alltså rika människor som har betalat miljontals kronor för den här processen som kallas kryonik. Som en hel kallad vetenskap då, där man liksom fryser ner sin kropp efter döden. I hopp om att någon gång i framtiden så ska vi ha nått så långt medicinskt att vi ska kunna både liksom bota den här som har orsakat dödsfallet. Och också bota de här frysskadorna då som orsakas. Och att man då ska kunna fortsätta leva om några decennier eller vad det nu kan vara. Så här. Och det här med kryonik, ja, det är, man kan ju skratta åt det. Det är någon slags liksom chansning så här från de allra rikaste. Och de har ju liksom ändå inte någonting att förlora på det så här. Så att varför inte spendera någon miljon på det liksom? Men faktum är att redan idag så ser vi enorma skillnader på de som är rika och fattiga när det kommer till liksom livslängd. Alltså vi lever i en tid då vi har kommit så pass långt medicinskt att vi kan återstarta hjärtan. Vi kan byta ut hela kroppsdelar. Och vi kan bota sådana sjukdomar som var helt omöjliga att bota för bara decennier sedan. Så vi har förlängt vår livstid ganska dramatiskt. Och idag i Sverige är medellivslängden 83 år från födseln. I världen är medellivslängden 70 år. Och i Centralafrikanska republiken, där vår pastor Rickard var här i höstas och där vi har missionsarbete och sådär, där är det bara 40 år medellivslängd. Förstår du alltså att här i Sverige så förväntas en människa från födseln leva dubbelt så länge, mer än dubbelt så länge som ett barn i Centralafrikanska republiken. Alltså döden är ju lika orättvis som livet. Och för vissa så kommer den som en liksom smocka i ansiktet när man minst förväntar sig det. Och för vissa så kommer den som en efterlängtad vän. Jag tänker på en kvinna som jag mötte i hemtjänsten för ett par somrar sedan. Utanför fönstret så kvittrade fåglar om att det var en varm och vacker julidag. Men där inne i lägenheten så var det mörkt och nedsläckt och tyst. Och ett diplom, ett inramat brev på hennes köksbord vittnade om att den här damen, hon hade fyllt 100 år och fått ett brev från kungen då. Och jag gick in till sovrummet och satte mig in till henne en stund. Jag gav henne en mugg med värktabletter och
pratade lite. Och så sa hon: jag vill bara dö. Det fanns ingenting liksom ångestfyllt i den rösten. Det fanns ingenting bittert. Det fanns ingenting sorgset i hennes röst. Hon var bara färdig med att leva. Det var en trött suck. Och här når vi fram till ett faktum. Alltså att om uppståndelsen betyder en förlängning av livet, så innebär inte det goda nyheter för alla människor. Om erbjudandet är evigt liv, så kommer inte alla ta emot det. Jag kan bara gå till mig själv. Om någon erbjöd mig evigt liv, så vet jag inte om jag hade velat ha det. Bara så. Men tänk om det kristna budskapet om uppståndelse är så mycket mer revolutionerande än en förlängning av det här jordelivet. Och det är det här som är mitt budskap, mitt ärende idag. Att Jesu uppståndelse är mer än en förlängning av livet. Jesu uppståndelse är begynnelsen av en ny skapelse och en ny världsordning. Ett nytt rike. Men då måste vi först ställa oss den viktiga frågan. Och det här är särskilt viktigt om du faktiskt sitter här och har svårt att tro på det här. Har Jesus verkligen uppstått? För det som budskapet i den här texten som vi precis läste, det är att Jesus uppstod fysiskt. Det är inte en metafor, det är inte poesi, utan den kristna bekännelsen sedan den här dagen har varit att Jesus uppstod till kroppen fysiskt. Och inte nog med det, att han uppstod från döden, utan den kristna bekännelsen är att han steg upp till Fadern och lever idag. Okej? Så om du tycker att det här känns osannolikt och söker andra förklaringar, jag kan förstå det. Och du är inte ensam med att känna så, för att det var precis det som var liksom Marias reaktion. Det var precis det som var Petrus och Johannes reaktion också. Alltså det här var lika osannolikt för de första lärjungarna som det är för dig och mig idag i Sverige 2000 år senare. Med Johannes ord där i texten. Ännu hade de nämligen inte förstått skriftens ord att han måste uppstå från de döda. Alltså Maria, den förklaringen som hon sträckte sig till, det var att graven hade plundrats. Det var den närmsta förklaringen hon kunde nå. Och det var ingen dålig teori, för att det var vanligt med gravplundringar på den här tiden. Men lyssna då nu när jag säger att seriös historieforskning idag har problem med Jesu uppståndelse. För rent naturvetenskapligt är ju en sån här händelse helt omöjlig. Den är oförklarlig. Men de bevis och de argument som lagts fram för att uppståndelsen faktiskt har hänt, att det är en historisk verklighet, de är övertygande till och med för många sekulära forskare idag. Så låt mig bara gå igenom 4 exempel på såna här argument och bevis för att det faktiskt har hänt. Vi kollar på det första då. Levande vittnen. Alltså i de skildringar av uppståndelsen som finns i Bibeln så nämns flera, alltså hundratals vittnen, flera av dem nämns vid namn, som har mött den uppståndne Jesus. Och grejen är att de tidigaste skildringarna av uppståndelsen som vi har i Bibeln, de är skrivna bara 10-15 år efter att det här har hänt. Alltså väldigt nära historiskt. Det innebär att många av de här vittnena levde, de var vid liv, det står så också, när det här skrevs, så text, alltså bland det folk som tog emot texterna. Alltså vem som helst kunde ju ta sig för att eftersöka om det här faktiskt hade hänt. Eftersom det fanns vittnen runt omkring. Det andra då, den tomma graven. Alltså de enda historiska vittnesbörd vi har tillgång till talar om en tom grav. Och lärjungar som är övertygade om att Jesus har uppstått. Ingen har lyckats hitta Jesus kropp. Det borde ju vara ganska enkelt nu när det här började spridas. Att så här, ja, men det är väl bara att leta rätt på den här kroppen då. Men vem som helst kunde se att graven var tom och kroppen var borta. Och då kanske du invänder att ja, men vadå, då har väl lärjungarna tagit den här kroppen och hittat på berättelsen, eller hur?
Det var en vanlig teori även under Bibelns tid, att de skulle ha gömt undan kroppen på något sätt och hittat på det här. Men då kommer vi till det tredje argumentet, nämligen kyrkans uppkomst och lärjungarnas öde. För det första där, alltså lärjungarna, nästan varenda en, har du tänkt på det, att deras öde var liksom att de torterades, de avrättades för att de stod fast vid sin bekännelse på en uppstånden Messias, ända in till döden. Det är oftast inte så lögnare gör. Och tänk också på att över en dag så förändrades hela deras trosystem. Alltså de var judar som hade tillbett en gud, stark monoteism. Helt plötsligt så började de tillbe Jesus som gud. Det var någonting som var helt otänkbart för en jude innan den här händelsen. Men över en natt så förändras hela deras trosystem. Det som hade varit fullständigt otänkbart blir nu verkligt, och de börjar försöka formulera och greppa det här. Och det fanns många som påstod sig vara Messias under den här tiden, som skaffade sig anhängare och som torterades, som dog. Men ingen av deras anhängare fick för sig att komma på en teori om att deras mästare hade uppstått. Det här är unikt i historien. Det var en föreställning som var helt främmande för antikens människor. Det är lika främmande för dem att tro på en sån här sak som det är för oss idag. Så hur förklarar man att det uppstått en grupp människor under antiken med fast övertygelse om en uppstånden man? En övertygelse som de aldrig hade kunnat föreställa sig tidigare i sina liv. De hade aldrig kunnat hallucinera sig till något sånt här. För hallucination är något helt annat. Och sen stå fast vid den här övertygelsen hela sina liv, ända in i döden. Hur förklarar man det? Och det fjärde då, bara slänger in ett fjärde argument. Precis som vi läste i texten så är den första vittnet i det här Maria Magdalena. Hon nämns i alla evangelier. Och tillsammans med henne så nämns också flera andra kvinnor som gick till graven och som var först att se det här. De var de första som fick vittna om den här händelsen i en tid under antiken i romarriket, då kvinnor inte ens var tillåtna att vittna i en romersk domstol. Alltså kvinnor hade så pass låg status att de inte ansågs som giltiga vittnen. Om man nu ska hitta på en berättelse och få den att liksom anses trovärdig på den här tiden, då ska man inte använda kvinnor som vittnen. Den enda förklaringen till att det faktiskt var kvinnor som var där först, det var att det faktiskt hände. Är ni med? Man hittar inte på en sån sak under den här tiden. Det var problematiskt. Så om Jesus verkligen har uppstått, vad spelar det då för roll för oss idag, för våra liv, om Jesus har uppstått för 2000 år sedan? Låt oss då gå tillbaka till den här texten i Johannes evangeliet kapitel 20. Vi läste att Jesus står framför Maria, men hon förstår inte att det är han. Jesus frågar henne: kvinna, varför gråter du? Vem söker du? Vem letar du efter? Och Jesus, eller Maria, som tror att det är trädgårdsmästaren, svarar honom: herre, om det är du som har burit bort honom, så säg var du har lagt honom så att jag kan hämta honom. Och då svarar Jesus bara med hennes namn, Maria. Och när Jesus kallar på henne vid namn, då förstår hon: det här är min vän Jesus, som jag har lärt känna de senaste åren, som jag har vandrat tillsammans med. Det är han. Det är verkligen han. Han har uppstått. Och vad är det då Jesus säger till henne? För Maria, antagligen slänger hon sig ner där liksom för Jesu fötter och bara: Jesus, det är du liksom. Och så säger Jesus något lite oväntat, tycker jag. Han säger: rör mig inte. För jag har inte stigit upp till Fadern än. Alltså, har Jesus fått basilskräck? Eller är det någonting ömtåligt med den här nya liksom uppståndelsekroppen? Nej, riktigt så är det ju inte. Men många teologer argumenterar för att en bättre översättning av det här är: håll inte fast vid mig, för jag har ännu inte stigit upp till min fader. Alltså, Maria,
Det här är inte hela berättelsen. Håll inte fast vid mig. Håll inte fast vid din tidigare förståelse vem jag är. Jag är inte bara din, jag är inte bara liksom uppfyllelsen av din personliga dröm. Jag är inte bara en liksom någonting som gäller dig. Jag är inte bara din vän, utan jag ska stiga upp till Fadern för att uppfylla allt det som Gud har tänkt för den här skapelsen. Det här är begynnelsen på en helt ny värld. Håll inte fast vid din tidigare förståelse av mig. Så den frågan som Jesus ställer till henne där i början, i vers 15. Alltså, vem tror du att jag är? Vem är det du söker? Vem söker du? Det är en fråga som vi behöver ställa oss också. Vilken typ av messias är det vi söker? Vad innebär det att Jesus har uppstått? Och nu kallas Maria av Jesus till att gå ut med det här budskapet om uppståndelsen till de andra lärjungarna. Och vad är det då Jesus säger åt henne att gå ut med för budskap? Jo, men han säger så här i vers 17. Gå till mina bröder och säg dem att jag stiger upp till min fader och er fader, min Gud och er Gud. Alltså Jesus säger för det första då, jag stiger upp. Det här innebär att Jesu död var i själva verket hans kröning som kung. Nu har han besegrat dödens makt och han gör sig redo för att stiga upp till himlen där han idag härskar och regerar på Guds högra sida, och dit vi bekänner att han ska komma tillbaka för att döma levande och döda. Alla människor som någonsin har levt, står det i Uppenbarelseboken 20, kommer att uppstå och stå inför Guds tron. För Jesus har stigit upp. Så lyssna på det här. Det här är liksom kärnan av det jag vill säga idag. Att det Gud gör när han uppväcker Jesus från döden, det tar inte slut med Jesus. I själva verket så är det själva segern. Det är liksom dagen det som ska leda till att hela skapelsen och alla Guds barn ska uppstå till nytt liv. Och det är därför som Bibelns författare kallar Jesus för den förstfödde från de döda. Alltså det ska komma mängder av människor efter honom som föds från de döda. Han är den förstfödde. Och det är därför han kallar lärjungarna för bröder, för syskon. Jag ska stiga upp till min Gud och er Gud. Det här gäller inte bara mig. Vi är bröder. Jag är den förstfödde av många bröder och systrar. Okej, så vi tar det ett varv till. För jag förstår att det här kanske är nytt för vissa. Och då går vi till Hebreerbrevet kapitel 2. Jag ska bara förtydliga det här lite. Från vers 14 till vers 18. Står det så här, Paulus skriver, eller vem du nu är som har skrivit Hebreerbrevet. När du barnen hade fått del av kött och blod, tog han själv på liknande sätt del av detta, för att genom sin död göra den maktlös som hade makt över döden, alltså djävulen, och befria alla dem som av rädsla för döden levt i slaveri i hela sitt liv. Det är ju inte änglar han tar sig an, utan Abrahams barn. Därför måste han bli lik sina bröder i allt för att bli en barmhärtig och trogen överste präst inför Gud och sona folkets synder. Genom att han själv fått lida och blivit frestad kan han hjälpa dem som frestas. Alltså det den här texten säger är att livets Gud, Gud själv, blir människa i Jesus Kristus. Han tar del av kött och blod. Han får kropp. Han låter sig födas i mänsklig kropp. Och i det här människoblivandet, i inkarnationen, som är ett bättre ord, så tar han också del av mänsklighetens allra mest fundamentala förutsättning, nämligen att vi dör. Vi kommer till ett slut. Men genom att han också tar del av döden så står han då face to face med vår största fiende, Satan. Det blir liksom ett battle mellan Gud själv och dödens härskare. Där Jesus går segrande. Och jag tycker att Ireneus, en biskop på 100-talet, en av våra kyrkofäder, han uttrycker det väldigt pedagogiskt när han skriver så här, citat.
Det var inte möjligt för oss att nå oförgänglighet och odödlighet om vi inte hade förenats med oförgänglighet och odödlighet. Men hur skulle vi kunna förenas med oförgänglighet och odödlighet om inte oförgänglighet och odödlighet först hade blivit det vi själva är? Och detta var för att det förgängliga skulle upptas av det oförgängliga och det dödliga av det odödliga, så att vi skulle kunna adopteras som söner. Alltså det bibliska hoppet är att vi skulle kunna adopteras som söner och döttrar och ärva Jesu liv och uppståndelse. Så här står det i Romarbrevet kapitel 8, verserna 16-17. Anden själv vittnar med vår ande att vi är Guds barn. Och är vi barn så är vi också arvingar. Guds arvingar och Kristi medarvingar. Lika visst som vi lider med honom för att också förhärligas med honom. Och ännu mer än så, följ med mig nu, för nu hoppar vi en vers till vers 19. Då står det så här: själva skapelsen väntar och längtar efter att Guds barn ska uppenbaras. Skapelsen har ju blivit lagd undan förgängelsen, inte av egen vilja utan genom honom som lade den där under. Ändå finns det hopp om att även skapelsen ska befrias från sitt slaveri under förgängelsen och nå fram till Guds barns härliga frihet. Alltså hoppet, det kristna hoppet, det är att alla Guds barn, men inte bara vi utan hela skapelsen, skulle få ta del av den här uppståndelsen. Det är ett fysiskt, konkret hopp. Och här skiljer sig det kristna hoppet från många andra religioner. Alltså hoppet inom hinduismen, det är det här som kallas för moksha, som handlar nu lite förenklat här om att slippa den här återfödelsens kretslopp, om att slippa den här jordiska existensen för att upptas i det eviga. Hoppet inom buddhismen är nirvana. Och också det handlar om att komma bort från det här livet, från den här världen, för att uppnå ett högre, ett andligt, ett själsligt tillstånd, vad man nu vill kalla det. Och för muslimer också så är hoppet om att vår själ skulle få leva vidare i ett paradis tillsammans med Gud. Men det kristna hoppet, det är kroppens uppståndelse. Det är att hela den här jorden skulle få klä sig i en ny klädnad. Det rättfärdighet, det frid, det glädje bor. En värld som är fullständigt genomdränkt av Guds kärlek i oss och över oss. Där Guds tron får stå mitt ibland människorna. Där det inte finns någon sorg eller plåga. Alltså Jesu död är en död för den gamla världsordningen och det gamla sättet att leva. Och Jesu uppståndelse är begynnelsen för en ny skapelse. Ett nytt rike, en ny mänsklighet. Så uppståndelsen, det är inte bara en förlängning av livet. Det är en total liksom makeover. En förvandling av det här livet så som vi nu känner till det. Så därför liksom, säg adjö. Säg adjö till barn som dör innan de hunnit ta studenten. Säg adjö till ensamma trappuppgångar och isolerade äldre. Säg adjö till maktgalna tyranner och sektledare. Säg adjö till sjukhuskorridorer och cellgifter. Säg adjö till hemlöshet och drogmissbruk. Säg adjö till självmordsbombare och skjutningar. Säg adjö till orättvisor och fattigdom. För vår framtid, det är den nya skapelsen. Och där ska Gud regera över allting och över alla. Och det är det här som är vårt hopp. Det är det här som är den framtid vi längtar efter. Och det är det här som är vår bön. Att låt din himmel få komma hit till jorden. Hur, sista slutet här, låtsångsteamet kan göra sig redo. Hur kan jag då få uppstå till det eviga livet? Hur kan jag få ta del av det här hoppet? För den inbjudan står öppen för oss alla.
Det står så här i Johannes evangeliet kapitel 1, vers 12. Att åt alla som tog emot honom, Jesus, gav han rätten att bli Guds barn. Åt de som tror på hans namn. Det finns bara en väg till ett evigt liv. Till uppståndelse. Och det är att lägga sitt liv i händerna på honom som har det eviga livets ord. Så Jesus kallade på Maria vid namn. Och det finns en inbjudan till dig också, just med ditt namn. Han känner dig. Han älskar dig. Han inbjuder dig till en relation, till ett liv tillsammans med honom. Och kärnan av det här nya livet är att vi får vara familj. Och då faller liksom allt högmod, då faller all prestation. För det handlar inte om någonting som du kan göra för att nå den här existensen. Utan det handlar om vad Jesus redan har gjort på korset. Det handlar om hur han har besegrat dödens makt i sin uppståndelse. Och det här får vi ta emot som en gåva. En öppen gåva ifrån hans händer. Och jag tror att för vissa här inne så kallar Jesus dig. Håll inte fast vid mig. Håll inte fast vid mig. Den här tidigare förståelsen du har haft. Kanske kallar Jesus dig in i en fördjupad bekännelse. En större bekännelse om vem han är. Vågar du liksom släppa relingen och bekänna dig till att han faktiskt har uppstått. För det är det mest revolutionerande som någonsin har hänt i så fall. Och det kommer förvandla allt. Det kommer förvandla sättet du ser på världen. Det kommer förvandla sättet du ser på dig själv. På skapelsen. Och på Gud. Och det är det här som är de goda nyheterna. Att genom att tro på Jesus Kristus så får vi adopteras in i Guds familj. Och vi får ärva uppståndelsen. Och livet. Och allt det där som du skapades för från början. Så vi ber. Tack Jesus för att du har uppstått ifrån döden. För att du lever idag. Att du är den förstfödde av många som ska följa dig i uppståndelsen. Tack för att du har besegrat döden och själva liksom grundförutsättningen för att vara människa. Och ger oss del i din evighet. Tack för att himmelriket får komma hit till jorden. Vi ber dig Jesus. Det är vår längtan, det är vår bön, det är vårt hopp. I Jesu namn. Amen. Jesus, full av nåd, hela nu i dina sår. Jesus, på ett kors, min smärta lagt på dig. Jesus, du gav ditt liv, kärleken är ofattbar. Jesus, frälsare, nu kan jag gå fri. See you.
Bara ta en stund och stanna upp lite med instrumentalisterna och fortsätta spela här. Så, bara lägg din hand på ditt hjärta så här. Och, ja, men om du aldrig frågat Gud eller har gjort det miljoner gånger, fråga Gud så här. Men, Gud, hur ser du på mig? Hur ser du på mig? Jag vill bara ta en stund och blunda och lägg handen på hjärtat. Thank you.
Du förstår, en Gud vi tror på, en Gud av kärlek, en Gud av hopp, en Gud av nåd, en Gud av frid, en Gud av sanning. Och vi tror att den här kärlekens Gud uppenbarade sig i personen Jesus Kristus, som Oliver har pratat om här idag. Vi tror att Gud blev människa, han bodde mitt ibland oss, han visade oss vem Gud är. Att Gud inte är en arg gammal gubbe uppen bland moln som så här nidbilden är, utan att om du vill veta vem Gud är, då ska du titta på personen Jesus Kristus. Hur han upprättade människor, han såg människor, hur han helade människor, han botade människor. Och han gjorde bara gott. Men som tack för det så gjorde vi människor ont mot honom. För du förstår, vi människor, Bibeln säger att vi människor är alla syndare. Vi har liksom onda hjärtan av naturen. Och du vet det själv, för du har blivit sårad av människor. Eller kanske du har sårat människor. Vi är alla här brutit mot det som kallas Guds lag. Vi är alla stulit kanske. Vi kanske har talat illa om någon, ljugit. Kanske du har hatat någon i ditt hjärta. Och Bibeln säger att liksom ingen av oss når upp till Guds standard. Ingen av oss kan nå den här perfektionen som Gud tänkt för våra liv. Och vi lever i en brusten, trasig värld. Och det var därför Gud själv sa, jag ser den här brustenheten, jag ser den här trasigheten, jag ser hur ni människor, ni kämpar för att skapa paradiset på jorden. Men ni lyckas inte. Ni tror att paradiset är något ni kan uppnå, men det är något ni behöver få. Så han väljer att stiga ner från himlen. Gud själv blir människa, han föds som en jungfru, Maria. Och han blir Jesus, han är Jesus Kristus, lever där. Och han föds på en oväntad plats. Liksom. En plats ingen ville veta av, visste upp. Han växer upp i en plats som ingen hade kunnat tänka sig. Liksom. Ingen människa hade tänkt sig att en kung eller universums skapare skulle födas i ett stall. Ingen tänkte sig att han skulle växa upp i en fattig by. Och gå runt sen där. Och människor säger, kan något gott komma från Nasaret där han växte upp? Kan något gott komma därifrån? Och vi människor, vi bara, nej, vi tror inte det, va? Och så går han runt där och så kommer han en dag när han är 30 år och presenterar sig. Så botar sjuka, botar människor. Han undervisar och säger att Guds rike är nu här. Och många har svårt att ta till sig det. Vad menar han egentligen? För vår bild av när Guds rike är här, det är att förtrycket ska ju försvinna. Judarna var under ockupation. De var förtryckta. Och de väntade efter en befriare som skulle krossa romarrikets makt. Och istället så kommer han, den här Jesus, som säger sig vara kung. Och istället för att rida in på en vit häst så rider han in på en åsna. Och alla bara, va? Är det här världens frälsare? Tror inte det. De religiösa ledarna kunde verkligen inte tro det. Så de säger, vi måste göra oss av med honom. Så de försöker göra allt de kan för att han ska bli dömd till döden. Men eftersom de inte har makt att döma till döden så får de med romarna på tåget. Och en stor ledare då, romersk ledare, heter Pontius Pilatus. Och han ska då döma Jesus till döden. Men när han tittar på Jesus liv säger han, jag hittar inget fel hos honom. Det finns ingenting jag skulle kunna döma honom för. Det finns bara en sak som judarna säger att han blir dömd för. Det är att han påstår sig vara Gud. Han påstår sig vara Gud. Men jag vill inte, jag ser honom helt oskyldig. Så han tvättar sina händer och säger, nej, men den här mannen är oskyldig. Men folkmassan ropar, korsfäst honom, korsfäst honom, korsfäst honom. Och han blir korsfäst. Men du vet, han blev inte korsfäst främst av romarna eller judarna. Han blev korsfäst för våra synder. Han blev korsfäst för han själv ville det. Bibeln säger att vi alla har syndat, vi har alla gjort fel och synd leder till död. Den här trasenheten, brustenheten leder till död. Och någon ville ta på sig det. En människa tänkte kliva in och ta på sig hela mänsklighetens synd. Och hur kan det vara så? Hur kan en människa bära hela mänsklighetens synd? Ja, men det är bara möjligt om det är Gud själv som gör det. Och vi tror att det var han som dog på det här korset. Och sen blev begravd och efter 3 dagar för att bevisa att det verkligen var så uppstår han från de döda. Och det som Oliver pratar om här, det är historiskt faktum att han uppstod från de döda. Han lever än idag. Jag fick uppleva när 19 år, jag valde att tro på Jesus. Och jag blev frälst, som Bibeln säger. Och det står så här i Romarbrevet kapitel 10. Så står det att, hur blir du kristen då? Eller hur blir du, får du uppleva den här nya skapelsen? Den här nya världen som Oliver pratar om. Det står, om du med din mun bekänner att Jesus är Herren
alltså Gud, och i ditt hjärta tror att Gud uppväckt honom från det döda, ska du bli frälst. För med hjärtat tror man och blir rättfärdig, med munnen bekänner man och blir frälst. Och jag skulle vilja bjuda in dig här idag nu, som om du aldrig sagt ja till Jesus här. Eller om du gjort det förut, men du lever inte liksom som du gjorde förut, så hängivet och passionerat med den här tron på Gud liksom. Så skulle jag bjuda in dig här nu idag att bara, men säga ditt ja till Jesus. Säga så här, men jag kanske, om det är så faktiskt att du uppstod från döda, uppenbara dig för mig. Visa vem du är. Och jag skulle vilja be för dig, och jag ska inte peka ut eller någonting. Jag skulle vilja att vi alla blundar här bara. Kan vi alla blunda tillsammans här? Och så vill jag att vi tar en stund nu mellan dig och Gud. Bryr inte om vad din kompis bredvid tycker. Bryr inte om vad någon i lokalen tycker. Det här är mellan dig och Gud själv. Du kan få uppleva frid med Gud. Du kan få uppleva meningen med livet. Du kan få uppleva sanningen. Det jag fick göra, det var som att mitt liv gick från svartvit till färg när jag började tro att Jesus uppstått från de döda. Så jag skulle vilja be för dig nu. Om du är här, jag vill sträcka mig mot Jesus. Ja, men om Jesus finns, uppenbara dig för mig. Eller jag vill komma tillbaks till Jesus. Jag vill verkligen tro på Jesus igen. Jag vill leva för honom, följa honom. Så vill jag bjuda in dig här nu. För Gud är kärlek och han har visat dig son Jesus Kristus. Så vi böjer våra huvuden och blundar. Så jag kommer räkna till tre. Och när jag räknar tre, räck upp din hand bara. Så ska jag se den och be för dig. Jag ska inte peka ut, inte exponera. Det är mellan dig och Gud. Och bara så jag vet vem jag ber för. Så ett... Gud älskar dig. 2, 3. Så om du är här, jag vill ta ett steg mot Jesus. Jag vill komma tillbaka till Jesus. Jag lever inte som jag borde leva. Jag har inte levt så som jag borde. Gud, Fader, jag tackar dig för alla händer som är uppe. Massa händer över lokalen. Jag tackar dig för varje person här som känner att de vill komma tillbaka till dig eller tro på dig första gången, Fader. Jag bara tackar dig för de händerna här. Jag tackar för vad de händerna representerar och symboliserar här. Tackar för att de vill följa dig och tro på dig och leva för dig, Herre Jesus. Jag bara ber om din välsignelse över er nu, Herre. Jag tackar dig Gud för att du skulle fortsätta möta dem nu här i gudstjänsten. De skulle fyllas av din uppståndelsekraft, din upprättelse och ditt liv, Herre. Jag bara tackar dig för det. I Jesu dyrbara mäktiga namn, Herre. Låt din vilja ske på denna plats, Herre. Amen, amen. Så vi kommer göra så här nu att... Vi har en lite interaktiv gudstjänst här. Så om vi alla ställer oss upp så ska vi säga hej då till streamen. Så kommer vi röra oss fritt i lokalen. Det finns olika böneplatser. Man kan tända ett ljus om man vill. Man kan gå till, det finns ett kors här. Det finns en klagomur. Det finns lite tavlor man kan be runt. Och så framförallt finns det människor bak i lokalen. På din höger baklopp för dig då. Där människor verkligen vill be för dig. De står där redo för att lägga händerna på dig och be för dig. Så här. Vare sig det var att du räckte upp handen här och bara jag ville ta ett steg mot Jesus. Eller om du har något annat behov. Vi var ett gäng som bad här innan och upplevde att det finns folk som har ont i kroppen som blev botad. Någon i svanskotan, någon i ländryggen som har ont. Om du har ont på höger sida av benet och foten så vill Gud bota dig. Vi upplevde att men Gud är en helande Gud. Jag har sett många gånger hur Gud har botat fysiska smärtor och åkommor. Och det finns många här som vi tror Gud vill hela den här dagen. Det finns även någon som är smärta i handleden som Gud vill bota. Så vi kommer lovsjunga. Känn dig fri och rör dig runt i lokalen. Det finns massa olika platser att gå till så här. Och bara öppna upp ditt hjärta för vad Gud vill göra här. Amen. Thank you.